innan vi då börjar, tycker jag. Så ni ska lämna en like, för jag lovar det kommer fett mycket good times alltså. Hålla bror, jag släpper mig. Abba, what's up mina burkar? Och varmt välkomna tillbaka till dagens video. Idag tänkte jag, what the fuck, det ringde på dörren. Hallå? What the fuck, ingen här. Vänta, vad är det? Secret path to gains. Ah, det är en liten skattkarta. Kolla. Den menar... Riktigt. Vad fan kan finnas där? Let's find out. Jungle, bipper. Och jag kikar. Jag har hört att det är mycket ormar och sånt här. Vad fan är det där? Vad fan är det där borta? Jag måste kolla. Du behöver jag inte den här längre. Vad fan är det där? What the fuck? Wow. Mina kära burkar. Ändrade planer. För dagens video kommer med lite. I alla fall, what's up mina burkar? Idag vi står utanför STC, our home gym. Vi ska visa hur man får armar som fucking Linus Kallén. Med min homie, Mr. Tushy Boy. Vi är redo. Det blir både pedagogiskt och fett mycket humor. Så enjoy motherfuckers. Vad är knepet till bra pump? Ungefär 5-6 skopar Red Violet. Take it. You nasty boy, swallow it. Like you mean it. Oh, you got good boy. Okej mina burkar, det är så här. Passet består av 7 fundamentala övningar. Första övningen, vad är det vi ska köra då? Vi står nu, Z-stång. Hela rörelsen. Börja med värma upp armar i stången. Så att vi adderar smutskiga mängder av vikt. Låter bra. Men vad tycker du bror? Tyngre det? Snuskigare Viktor, förstår ni? Barnviktor, bror. Barnviktor, okej då. Ta det lugnt. Grejen är så här, varför Linus har det som första övning är ju för att du kickar igång blodet i muskeln. Det är så en bra basövning som att köra bänk, som att köra squat. Sista setet och jag har fett mycket pump, så det är good times. Eller kan det vara Nocco och Pevion som gjorde det? Det är fan Nocco och Pevion. Andra övningen är triset push up. Vår homie Linus Kallén tycker detta. Det är ett bra sätt att kicka igång den, sträcka ut på muskeln. Eller vad tycker du bror? Tänker du alltså, tänker du? Jag kommer redan nu, tänker du alltså. The spot of gains. Varsågod bror. Snuskar jag mer viktigt till dig alltså. Du får fortfarande bebisvikter. Jag vet. Men du behöver den dirty weights alltså. You nasty alltså. Nasty fuck. Hard time, forgive it, forgive it. Even hard, forgive it. B-boy. Jävlar. Vad tungt. Ja, det var snuskigt tungt alltså. Det är bebisvikter bro. He's a fucking hoe. He want them weights här. Jag har en överraskning till mina burkar. Det här är fett nice. Jag satt hemma och gjorde det. Har någon som sett en burk med 2 kronors pant? Aldrig i ditt hela liv. Aldrig. Så grejen är då, jag är unik. Men det är ni också, för ni är mina burkar. Ni är unika ihop. Här är bara ett förslag, jag vill göra merch. Det är min framtidsplan med er. På tal om något helt annat.
Check this pump though. Pumpen är sjuk alltså. Det är någon point. Nu är det bara för att vi inte har tränat armar. Vi har ju planerat det så jävla bra så det är så här. Nu känner man pumpen knock och... Vi ser pumpen. Kör den pump. Det är motherfucking bicep, tricep, trish. Var det på japanska då? Står det här? Ja. Det står guns. Guns. Håll tannar. Om full contraction. Sen håller emot på tillbakaväge. Squeezar du 110% tills det nästan ska sprängas. Så håller du tillbaka på tillbakaväge. Out here for a while but you won't commit. This inconsistent love is messing with my head. Riktig god pump. Kiss them babies. 4x12 eller? Ja, så vi får öka på vikten alltså. Då kör vi. Vi får visa dem att det inte är babysvikt som gäller. 20 om du vill. Och var det 12 reps eller? 12 reps bror. Så det är bara att köra. Det är bara att köra. Bror, kör vi fortfarande 12,5? Nej just det, vi höjde ju för det är fan inga babysvikter alltså. Nej, låt den. Det är allt möjligt. Destination med Miley Cyrus. Decisions. Fucking Miley Cyrus bror. Man ska veta. Disney Channel flow. And it just ain't fair. You know I can't fight it. Ja, då är frågan, vad tycker vår broder Linus om detta? Fan, tung du är bror alltså. Bara lägg fina komplimanger alltså. Riktigt tjur när han är. Wanna put my hands all over your body. Exercise 4, vad kör vi nu? Mr. Tush. Pushdowns med rep. Tänk på svanken. Att gå hela vägen dit, exakt där. Jag har fan saknat vloggträningar, för det är såhär good times. Det här är fan good times. Det är såhär man dör för det. Look at that fucking Tush alltså, man bara ooh. Du bara skrattar, för kameran sitter här, förstår ni? Anar inte. Här, här är den. Vill du se någon som studsar den? You're like a bouncy ball, bounce back ass. Oh, bounce back. Boy, I've been broke as hell, catch the check and bounce back. D-Town LAX, every week I bounce back. Inne på femte övningen. Viktigt att tänka på nu när vi kör cable biceps. Låsa armbågarna. Håll dem på samma ställe hela tiden. Bakmaxarna, ut med bröstet. Rappa. I told you how I felt right before you left. Been an addict for a while like a cigarette. I know that I should quit but I'm not ready yet. Oh no no no. Inne på exercise nummer 6. Det är nice. Sex is good for you. Sex is good for you. Så nu kör vi tricep downs. Viktigt att träna en arm åt gången. Dadan. Och övning nummer 7. Så det är 290 gains. Exakt. Eller håller du med Linus? Tung är han. Fett bra ass. Det är bra att köra ena arm för då kan man kolla den andra. Tindra på den andra liksom. Jag låter. Vänta bror. Jag är inte inne på den angeln bror. Du kan inte filma vänsterarmen bror. Nu kan du. Vid intresse snap bror. Intresse alltid snap. Det är så vi jobbar. Yeah. Snap is the business, förstår ni? Snap is the business. This one I tell you how I'm feeling. That scheisse pump. That scheisse pump. Det scheisse pump. Scheisse pump. Scheisse pump. Scheisse pump. Ny grej, scheisse pump. Pumpen i rumpen. Det är good time. Scheisse pump. Pumpen i rumpen. Last and final exercise. Kan du berätta? Köra kickbacks med cable. Ja, du är lång så du får ju anpassa efter dig. Du vet, vi är gärna midgets. Vi softar. Tunga är vi. 1,74. Vad ska de göra? Med bror. Så lås armbågen.
ska vara stilla, så där. Ännu jobbigare när man blir tillsagd. Jag tycker det är tajt. Alltså, jag säger det, det kommer alltså tjej ingenstans glömmer rösa. Tjej gillar. För den här kallas kickback. Den här, vet du varför? För sådana killar som inte tränar ben, så är armar ben för dem. Som era tjejer så, det är era kickback för killar är det. Då är vi klara. Ha, skoja bara, det var vi inte alls. Vi gör en sista sjuk motherfucker till Linus. Du, bror, lägg till mer biceps. Hoppas du fick med här. Tvingar du 4 set till failure. Grejen är Linus, du har bra armar, du borde lägga på mer fan. It's too easy for us. Eller vad tycker du? Var inte sån Linus fan. Kom igen, du gillar oss. Tvingar du bror, fett tvingar du. Girl show girls. Det är riktigt nice här. Rebecca show girls här. Oh, yeah, det är good times fan. Mina små burkar ser ni lite guttar. Yeah. Måste promota. Vänta, för er som inte vet så är det Rebecca Unix. Jag ska lägga till en tag här. Följande, jag lovar, ni kommer inte ångra er. Det är såhär good times till 100%. Allt du har, Berk. Allt du har. Kom igen. Fy fan. Fortsätt. Helvete. Fortsätt. Fuck that. Fortsätt, Berk. Stanna fan inte nu. Fucking hell alltså. Oh, jag vad hände där? Gav du upp? Nej, jag går fan inte. Kom igen. Jag tog bara en så här kort jävla video. Victor gick i förväg. Jag vet inte vad han gör. Men passet var fett bra. Hej, vad? Kolla bror, jag släpper på mig. Bam, bror! Där! Kolla pumpen, bror. Den är större än din fucking axeln, mannen. Sådär. Squeeze it. Squeeze it to piece it, alltså. Åh, kom och spy alltså. Kapt. Rutinen som jag törs har vi talat är nocco sig, nocco tocco. Rätt in i bicepsen. Ni undrar säkert om vi själva kommer på grejen att det inte är för att 2015 släppte han den här. Eller på ett jord med han. Där han fick titeln okrönt. Han fick kun. Finns på nätet att köpa så det är true fact. Mina burkar har varit så jävla bra.